Tjenare, tjenare, Swedac här! Välkommen till Swedac utforskar YouTube. En serie där jag bara kommer att söka på random saker och bara följa länkar och se vart jag hamnar när jag är på YouTube. Det finns mycket skumma saker. Tjofade rittan! Tjenare, tjenare på er! Var ska vi börja? Ska vi börja med att söka någonting? Jag vet inte, jag blev väldigt nyfiken på den här! Vad är det för någonting ungarna håller på med här? Nu är det något och så kommer reklam givetvis. Så. Jäklar med choklad! Alltså är det ett riktigt ägg eller är det någonting som... Yeah! Nej, det måste vara riktigt. Kan man köpa sådana? Och så är det typ en halv miljon. Alltså, de måste vara rika. Kolla där! Vad är detta? Ja, men vi får väl börja med att söka på någonting kul. Ska vi börja? Saldus. Saldus finns det saker på. Vad hittar vi på Saldus? Oj, nu försvann ju de när jag tog klickade på den där. Ja, vi får titta här. Vad är detta? Va? Elektronisk cigarett. Vi har nu inget riktigt Moach Anibil Under. Under. Getlin Under. Va? Blommor. Så det låter som finska men ändå inte finska. Jag har ingen aning. Vad är detta? Vad tusan är detta? Vi tar några siffror bara. Så här. Var hamnar vi när vi söker? Det är kanske lite långt här. Om vi bara söker så här. 2, 3, 4, 5. Adamahababababla. Så reklam. Jag vet inte vad det är i deras språk som gör att deras engelska dialekt blir sådan också. Men det är skitkul att höra. Jaha, du ska laga mat idag. Vad är det du ska göra? Man tar en pinne och sån kletar man. Oh, men de där tycker jag att jag känner igen. Var det allt? Skriver ni ner här? Vad har vi för rekommenderat? Vi får titta lite här också. Oj, oh, Jesus, vilken tårta. Vad är det här? Har vi en... vad har vi här? Blå prick. Röd prick. Jag vet inte vilket som är bäst. Eller vad man ska säga. De har ju en massa olika betydelser de här. Jag tror typ bara jag har sett de röda prickarna. Vad är det här för program? Är det en tjej? Så vad är det jag tittar på? Varför hamnar jag alltid på antingen ryska eller indiska videos? Rävrumpa. Det finns rävrumpor. Cool stuff. Är det en som har en spellista som heter? Vi får titta på den sen. Vad är det här? Det var från julkalendern 1979. Då vet ni, det var rävrumpa. Det var roligt. Ja, mina ögon. Ja, men här ser jag en massa julkalender och sådant. Vad är det för lista du har här? Cool stuff. Borttaget. Jättebra att du har massa. Och så ligger rävrumpan här. Hacki. Bara hacki. Hacki. Der hacki.
Kanaltrailer. Ska vi titta på kanaltrailern för Der Hacki? Nu öppnar jag den i ett nytt fönster, ska jag på att dieser jag har typ ju inte... hat alles, was man als erfolgreicher YouTuber braucht. Ein Longboard, ein IKEA-regal mit Krimskrams drin, eigene T-Shirts... Krimskramskrank? Wunderschönen guten Tag, liebe Leute, Der Hacki hier. Alltså, du är väldigt seriös. Jesus, och han har inte ens 40,000 följare. Und nein, es ist keine Schande, dass sie gerade verwirrt. Nej, so väl gjort. Vad gör han för klipp? Ja, vi såg det. Alltså, det här är ju hur väl gjort som helst. Och sen bara 40,000, mindre än 40,000 följare. Det är skrämmande. YouTube Verbason. Vad är det här? Hacki Tamas. Ska han vissla? Vad är detta? Det är alltså en som heter Hacki som har livnat sig på att vissla musik. Åh, det finns något som heter IQ. Vad är detta? Är det på engelska? Let's watch it again in slow motion. Nej, IQ, inte. Alltså, vad var det där? Vad är det här? Hens amazing kuk. Kuk do do kukuru. Alltså kukulukulukulu. Vad är det för fantastiskt? Skrattar verkligen. Typ jäken står och skrattar. Ja, det får vara allt för det här klippet. Skrattande tuppar är alltid kul. Det här får vi göra fler gånger, tycker jag, men tycker ni det? Tumma gärna upp och skriv en kommentar och dela jättegärna klippet. Jag ser ju att jag får mer views, så vet jag att men det här, det kan jag göra fler gånger. Tills nästa gång eller något annat avsnitt. Nej, ta ett lugnt, ta ett hårdrock.